Anton Westerlund och jag är Novia-alumn. Åbo var en naturlig studieort för mig för att jag kommer själv från Pargas och Novia erbjuder sjöfartsutbildning i Åbo. Hela min släkt i princip hade där han tidigare arbetat i sjöss i många olika repriser, så sjöfarten var ett naturligt val för mig och därför blev det Novia. Nu för tiden arbetar jag på Kongsberg Maritime och närmare bestämt som Vice President Remote Operation Solutions här i Åbo. Jag leder ett forsknings- och produktutvecklingscenter som inriktar sig på system för fjärrstyrda fartyg. Och tidigare har jag jobbat såklart en hel del till sjöss. Jag tror det blev närmare 10 år till sjöss på olika fartyg och olika rutter runt omkring. Och sen har jag faktiskt själv arbetat som lärare inom sjöfartsutbildningen på Novia. Inom Abu Amare-organisationen innan jag sen kom till först till Rolls Royce och sen till Kongsberg inom den här branschen. Studierna inom Novia och speciellt inom sjöfartsutbildningen så var väldigt mångfacetterade och väldigt brett utbud av olika ämnen och olika ämnesområden. Så det gav en bra och bred bas att starta ifrån och förstås in i sjöfarten, men också en bra bas för vidare utveckling och andra branscher. Och det där han sen förstås gott nätverk av dåvarande studiekompisar, nuvarande kontakter ute i arbetslivet inom olika organisationer, så man kan återkoppla tillbaka till sina gamla bekanta från studietiden som man har det där sen nytta av i arbetslivet. Så det värdesätter jag mycket. Mitt absoluta favoritställe i Åbo är nog Aura Å. Så ån med miljön runt ån, inte endast restaurangbåtarna men också det andra där runt omkring ån med vattnet och träden och båtar och sånt. Så det tycker jag det är mitt favoritställe i Åbo. Enligt mig så är Åbo en bra studiestad därför för att för det första så här är brett utbud av utbildningar. Här finns många olika nivåer på utbildningar och många olika utbildningsarrangörer för det första. Ett brett utbud av olika linjer och olika valmöjligheter. Och det för ju med sig att det finns en stor mängd studerande här. Och då tycker jag att den liksom, eller det var jag själv, min egen erfarenhet är det att den här liksom sammanhållningen. Och det att det finns en massa studerande i stan, så det gör att det blir en intressant studiestad. Och Åbo är inte för stort, men Åbo är heller inte en väldigt liten stad. Så jag tycker att Åbo är liksom en passlig stad att liksom studera i.